Tjena på er. Då är det dags igen. Då kör vi ett pover. Då är det dags. Det är lite blandade godbitar idag som vi kommer att köra. Utav veckorna. Jag tror det blir nästan 2 veckor faktiskt samlade körningar. Det blir så lite ibland. Det är lite. Vi är ju en sån klubb där det inte är så många ibland i lokalen. Och då får vi ta och samla ihop det vi har. Men jag ska kunna köra någon annan godbit emellan. Och det vet man aldrig, ser ni. Jag hoppas ni har det bra där ute. Hösten är på antågande ordentligt. Jag ser det när man ute åker att det är orange och rött och vackert. Så det står härliga till överallt. Kanske lite vemod också det hela. Att hösten kommer och vintern kör sin ansormning emot oss. Vi har i alla fall denna vecka har vi en av våra härliga klubbkompisar Monica som har getts väg till Kanada och ska där nu tävla på Master VM. Hon tävlar på lördag 12.30. Det ska bli fantastiskt spännande. Hon är rankad 2a, ligger hon då i själva anmälningarna. Så hon har ju ett tufft del och det, 3an är inte så långt efter heller. Så att det blir en väldig fight faktiskt. Det ska bli riktigt, riktigt spännande att se hur det går. Det får vi följa. Vi håller alla våra tummar vi har. Det där ska bli riktigt, riktigt bra. I övrigt så tror jag att vi kör lite hårt. Vi har ju tävlingar i november som vi börjar med i lite serieomgångar. Och sen har vi vårt veteran-SM då som går i slutet på november. Där vi ska ner till Malmö. Vi ska ner till Malmö och köra hurra. Träffa en homo så att köra den där fina frågan. Ja, det ser bli bra. Men i alla fall, och där är det både jag och Karin Åbrand och det är Monica, det är Larsan, det är Niklas. Ja, det är ett gäng. Och Christer förstås då, som är ju nyligen kvalats att vara med. Det är bra det. Hörrni, kul att ni hänger på. Kul att ni hänger med. För vi hänger alltid. Dagens bästa kommun. Come on, come on.
Ja, bra, kom igen. Det är bra på nästa. Hoppa en timme, jobba, jobba, jobba. Bra. Tack så mycket. Kom igen. Kom igen. Snyggt, så de här grabbarna säger snyggt, då vill jag man till det. Thank you.